Tja allihopa, här är content. Erkänna att jag är Sveriges bästa artist. Jocke, lugna ner dig för fan. Ett finger i röven ska du inte. De fuckar upp. Vem ser dyrast, min eller Jocke? Du och Elvis sover ihop idag. Tar ni bodysort här, då blir ni fulla som fan. Får jag köra din lampa, Jocke? Jag ska aldrig våga. Förstår du om du skulle krocka med den där och ringa försäkringsbolaget? Hej, en 16-åring utan körkort, kör det lite. Det är inte men, bara 16-åring, det är Elvis. Kan jag ljuga så att det var du? Varför? Jag fan, varför? Hallå, vem skor är dyrast? Kommentera. Elvis, jag har en fråga. Varför har du två klockor på varje arm? Eller en på varje? Ja, det frågade jag honom. Alltså, kolla. Jocke, jag är jävligt. Man måste hålla koll på tiden. Ja, det är det. Jag vet aldrig när content händer. Bro, du är också. Vad fan? Jag har koll på content. Bror. Har du slaggat eller? Welcome back, yo. Vilken hunk som kommer här. Jävlar. Tack. Jag gick då. Kom fyra. Så jag var snubbla på mållinjen. Inte jättekonfidential. Åh, just det. Sekretess, jag är nu skriver på. Sajla på. Hörru. Tips. Tips. De fuckar upp. Oh shit. Gordon. Oskar. Va? Vad är det som händer? Nu, alltså det här, du ska få se. Kolla den här väskan. Det var Ani köpte, eller var med och stylade mig. Det är den väskan ni ska få se. Du ska få tävla om den så kan du vinna den. Ska jag få tävla om den? Nu jävlar. Jag kan köpa den. Jocke, lugna ner dig för fan. Det här var det skubba så jag varit med om. Oskar går fram och bara viskar jättetyst. Pss. Här, jag har en gushy väska. Här har ni den. Vem vill vinna den här? Visa lejonen. Är det på kamera? Ja. Vänta då. Nej. Oskar, stoppa då! Är du också här för väskan? Jag får inte vara med. Varför inte då? De vågar inte, för jag vinner allt. Det är så jämnt. Jag tar Nike. Jag tar Nike-väskan. Nike-väskan är bättre. Jag tar en Nike-sko. Ja. Det är bra. Nej, den där Nike, släpp den. Ja. Nej, jag ber om ursäkt. Bra. Ja, det där var min sko. Så det är... Kul att gå på dem in. Jag har höjdå, jag tror. Nej, jag legit checkar bara. Nej, men... Ta bara. Ja, men han är ju 16. Vad svarar du då? Nej, fan, din klocka kostar 20 spänn. Nej, inte riktigt. Nej, men lite verklighet. Han är inte 10 där man behöver tro på jultomten än. Eller behöver man inte vara, va? Nej, men ändå håller han lite vid verkligheten. Man är ju så jävla härlig. Kommer. Alltså, så mycket skratt den där mannen skänker mig, alltså. Där kommer han. Varför blingar han? Där kommer han. Fan, han blir folk kyssa sitt upp. Jocke, jag måste ha mitt bräst. Varför har han två klockor? Varför har du två klockor? Jag använder inte klockan för att hålla koll på tiden, jag använder klockan för att jag har cash och motivet. Vad är det för motiv? Jag är rikare än dig, så det vet vi redan. Och dig, jag är rikare än dig, Jocke. Men vad är motivet? Men jag är rikare än dig. Förmodligen. Vad ser du, Rolex? Okej, skriv, kommentera, vem ser dyrast, min eller Jocke? Jag tycker, alltså bror, jag har deras hyra ut mitt lillfinger. Jag vet inte om jag inte bort. Jag håller nu, var en vuxen man. Nej, det här klarar jag en vuxen. Jag har en liten massage. Motivation. Vet du varför jag har två klockor? Ja. Varför då? Kommer jag med i din vlogg? Kiss my ass bro. Det är ju nästan pedofili. Får jag testa att sitta snälla? Du var ju här inne. Men jag vill sitta där snälla. Får jag då? Antonija, jag måste åka nu. Men jag vill sitta där. Jag skulle bara fixa. Du får sitta där sen. Lovar du då? Ja, nu har jag lovat. Kan vi ta en runda sen? Du sitter still i bilen. Jag vet att du börjar kräla i mitt knä och grejer. Vi gör det sen då. Älskar dig. Vet du vad jag är mest rädd för på riktigt? Att han börjar så här. Får jag styra lite? Du vet vad får hålla på. Mitt på vägen. Ja, så här. Jag får bara styra lite. Hallå, ursäkta. Hur öppnar man? Det är väldigt mycket som händer där. Jag hörde att du Elvis sov ihop idag. Nej. Men han sa att ni skedde. Han var lilla skeden. Nej, men gud, de kommer tro att du är sån. Du behöver inte skämmas för något. Han är ändå Sveriges bästa rappare. Ja, det gör jag faktiskt. Han är världens bästa. Du är så snäll. Nej, men allvarligt. Vi behöver lite juicy nyheter. Okej. Vad kan du dela med dig? Oh my god. Ja, där, ni hörde det här först. Klön ut allihopa. Jag fick ju din plats att starta tvåa, för Jocke visste att skulle komma sent. Så att, jag fick köra grupp två istället. Så jag är redan klar. Vadå? Skulle... Är det för att jag kom för sent? Ja, han visste redan innan, så han bytte plats på mig och dig. För du alltid kommer sent. Nej, jag vet. Det är sant. Man får hata det som vi ganska. Jag vet inte. Jag älskar dig. Ljuger. Ja, nej, ja, jag ljuger. Så här ser det ut när du filmar. När du filmar? Ja, du skulle ha sett några poser. Kan du få mer poser? Vill du ha 500 000 ståsar? Vi kör i samma grupp, eller hur? Nej, det gör vi inte. Så det är på ditt segertal nu. Ja, alltså till att börja med så hade ju Vlad varit helt körd om han hade kört i min grupp. Så. Hur kommer det sig? Ja, jag är ju störst, bäst och tungast. Tyngst kanske inte. Ja, det är ju det jag kom.
Nej. Oh, jävlar. Det rymmer ett par liter i den här naveln. Gordon, den va? Släpper naveln sist vinner 100 000. Ska vi köra? Ja, jag är på. Tar ni bodysort här, då blir ni fulla som fan. Det enda som jag är rädd för är att om vi kör i samma grupp och jag kommer snabbare än dig, då kommer du slå ner mig. Ja, det finns risk, men... Jag tänkte att Oskar kan hjälpa mig. Ja! Han kommer till mycket hjälp. Vadå då? Han har alla chansen. Det sjuka är att jag är 1,90. Jag är 1,40 i alla fall. Storleken har ingen betydelse, alla tjejerna sagt. Åh, jävlar! Det såg det redan där. Fan, jag såg livet passera framför mig där, alltså. Var det långt? Nej, du får ju ta det lugnt. Där han förlorar jag mitt jobb, det vet du va? Lyft upp honom också. Men jag ska ju... Spring! Räcker det, på riktigt! Hej, Victor, spring! Du har en fin bror ändå. Ja, jag har många fina minnen med, men det ska ändå bli rätt skönt nu. Lugn och ro. Oj, jävlar. Oj, nu är det på riktigt. Fan, det här är ju inte bra. Nu är för fan gjort slut. Jag måste fan spöjt. Fan, jag har inte goda chanser idag, känner jag. Vad som sa det för något? Jag har sagt någonting. Vadå för något? Nej, men ett finger i röven skadar ju inte. Vänta, på mig eller på dig? Vem du vill, bro. Han pratade med dig, vad menar han? Så låt mig få förklara. Den eller den? Den upp i ditt röv. Han är den sötaste ungen i världen. Det vet, och han är, på riktigt. Han är även Sveriges bästa rappare. Han är, alltså, om ni ser Elvis outfit idag, det är bara drip. Han snackar om sina Jordan Ones. De, alltså, det är drip. Det är ice. Det är på riktigt, det är ice. Alltså, det är ice. Det är guld. Det är guld, riktigt guld. Guld och gröna skogar. Vem tror du kommer vinna hela skiten? Jag hoppas Ben. Är det lite smör eller? Nej. Lite bregott. Lite bregott. Jag smör aldrig. Nej. Jag tror på han. Okej. Okay. Det är fint, fan jag önskar att vi är en sån här kärlek. Ja. Yes. The fuck. Lag 4, bästa laget på väg in. Bara klockan 10 på natten. Nej, nej, nej. Har du juicy information till oss? Hej, Kenny. Ja, tjena, tjena. Tjena. Oj, vi ska vara tysta. Hej, hej, vloggen. Vi ska vara tysta. Oj. Har du aldrig gjort det, eller? Är du arg, eller? Jag blir skitsmed. Lägg av. Snälla, ta någon den här bilden ifrån mig. Jävlar. Det där var faktiskt nära. Ja, det var fucking BMW ängen. De där postlådorna. Fucking hell off. Sjukt nära alltså. De ber till Gud nu. Gör det igen. Ida, vill du vara med i min serie? Vad gör du för något? Nej, det jag bara... jättecreepy. Varför skulle det vara creepy? Det är bara två grabbar som åker ut till en chef och frågar ifall det var med i en serie. I skog. Fan, det där var inte lyckat alls. Helvete Albin, det här måste vi jobba på. Okej, försiktig nu alltså. Liten kick, men aj, spriset, ouch, så dyrt. Samman i här, det är Rolex och brudar. Feta bilar, drip vi är dyra. Om det är haffla, buss och det vita. Pusha kiss med en sexy latina.